Det här är vår hytt. Som ni ser när de flyttat om den här. Den sitter i sin originala ordning. Jag vet inte hur de fixar. Nej, det fungerar det. Som sagt ändå, vi flyttar inte om någonting. Här var tvn. Tvn-ton. Oj. Där. Lite godis. Kanske lika ny stämning lite. Vad kan man göra här eller? Det är lite bris man ska få. Det är 22:35. Är det toa? Usch. Folk ute. Då du hör larmsignalen, klä på dig varmt. Gå till närmaste signalstation. Använd inte hissar i nödsituationer. Fint för hyllor. Det kan vara lite stökigt. Drusla på min lukas. Kameraladdare. Kameraladdare. En överslav. Ganska bra att jag pratar här. Hej då.